Anton Wede börjar se duktigt sleten ut. Det är flera av spelarna. Vi hörde Ankersen säga det i pausintervjun med Lasse. Här har vi Engvall. Engvall, skott i mål! Det är 2-0 Göteborg. Engvall trycker in med en duktig bössa sitt andra mål den här säsongen. Och det är framför den stora bortaklacken. Ja, och här har vi ett sånt läge som dyker upp. Han får bollen och tittar upp och tvekar inte direkt utan bara drar till. Jag pratar om att Helsingborg har haft några lägen där det flyter på så gör man mål på dem. Det här är ju ett sånt läge definitivt. Tänk inte så mycket. Bara dunka dit den och det är riktigt väl placerat skott. Helsingborg vinner boll, försöker spela sig ur lite grann. På väg upp med laget. Göteborg vinner tillbaka den snabbt. Och ytan fanns.